Vårt stallströ är en dammfri naturprodukt som inte retar hästarnas känsliga luftvägar. Dessutom är det helt fritt från tillsatser. I våra spånbalar och pelletsäckar finns bara svensk skog som du tryggt kan strö i boxarna. I vår verksamhet tar vi hand om hela trädet och förädlar det till klimatsmarta produkter. Och just ströet görs av kuttespån som blir över i vår produktion av trävaror.